Och nu ska vi höra av oss till en till nyhetsmorgonkompis, nämligen Linda Nyberg. Och ryktet säger att du precis har landat efter en resa till New York. Ja, det stämmer. God morgon på er. God morgon, Linda. Gud, vad roligt att höra din röst. Ja, men detsamma. Vad roligt att ni tänkte på mig när du var gamla vänner. Jag blir jätteglad. Ja, men det är självklart. Du, man får väl ändå fråga, vad gör du nu för tiden? Ja, det var faktiskt med resan som Tilde sa precis, New York. Jag jobbar som mediechef på SCA sedan knappt 2 månader tillbaka. Jag började där tillsammans med den nya vdn Magnus Grop började. Och en av de frågor som man jobbar mycket med inom SCA, det är just hållbarhet och kvinnor. Så seminariet som var igår faktiskt i FN-skrapan handlade just om kvinnor och menstruation som är tabu i många länder. Så det var jättespännande, för att det handlar om att kvinnor faktiskt inte kan gå till jobbet, de kan inte gå i skolan när de har mens i flera olika länder. Och det är lite känsligt ämne, så det var faktiskt väldigt spännande att höra just om det här samarbetet som man hör, man hör, Linda, att du har helt nya arbetsuppgifter nu. Finns det något som du saknar från den här tiden då? Du satt ju mycket med Jonas Gummesson. Ja, jag saknar Jonas Gummesson och sitta bredvid honom. Ja. Vi träffas ju fortfarande då och då förstås. Men det var väldigt kul. För jag vet ju också att man, det här som ni gör, man sitter mitt i smeten. Och det var ju det som var så kul igår, tycker jag. När man sitter i ett nyhetsflöde igen. För det var lite känslan av det i och med att, ja, men just det här att SCA jobbar med FN. Då fick jag ändå känna lite sådär nyhetsvibbar. Man fick en del eget pass och gå in i skrapan. Men inte som journalist, vilket var lite speciellt faktiskt. Men du, Linda, vi passar ju på att ringa gamla kompisar idag och vi är jätteglada att vi fick ringa till dig. Tack så mycket för det. Men tack själva och ha en jättebra dag. Så hoppas vi hörs snart igen. Ja, men detsamma. Ja. Verkligen. Hej då, Linda. Nu ska vi upp till så... Hej då. Nu ska vi...